Clock problem. See this? This is a spoon. Where's the fork? Where's the fork, man? Where are the forks? Where are the forks? They're gone. Louis Harald, cousin in law, här kommer jag hit till verkstaden. Hon kan strömma och så upptäckte jag att mitt skåp, mitt lås eller mitt skåp var helt igenkladdat med spackel. Men jag vet inte hur riktigt, men väl, eller vem det var som jag hade gjort det. Men... Var det konstigt? Var det konstigt eller hände? Ja, visst. Ingen aning på mig. Nej. Alltså jag har inga fiender eller så. Så jag har inte sett något märkligt. Det är ju ganska mycket som håller på med laserskärning och sånt där. Så jag har inte koll på... Ja, nej, jag har inte sett någonting. För när man går ut genom en dörr på kvällen så kan det vara exempelvis småstenar som har kommit emellan dörren och själva karmen och orsakat att dörren inte går igen helt och hållet. Och då direkt då har vi som ett brev på posten, ett larm som går iväg.